släppa. Nu kan du släppa. Hela vägen fram och ställa dig framför spöket, näsa mot näsa. Ganska tätt. Börja prata med spöket, blanda in hennes namn. Hej. Din son, kolla här. Han är ju Se om vi kan få lilla sonen komma. Ja. Vi har ju träffat till din son. Då skulle du egentligen kunna komma och hejsa. Det är ju sonen. Det Ja, men skulle du tjejen. kunna göra. Jättekul din sonen. Vilka härliga spöken. Just det, Utland. Snygga Man börjar spöken. plocka av. Fortsätt att prata. Får vi se vem vi har här? Fortsätt att Kom, prata. gumman. Vad återfrågan nu för detta. Henne ska Igen. Den känner du till, va? Jag tror du ska falla bort och ta det där spöket med, för hon har fastnat på det väldigt mycket. Börja klara med en gång och prata med spöket. Hej! Vad det är också? Åh, det är du igen, då är det inte konstigt. Inså, nu kollar vi på mig här igen. Du ansluter där borta, Ann-Sofie. Ska vi det där? Inget bra. Kolla vem som är här. Precis samma körning en gång. Det är jätteäckligt. Ja, det är jätteäckligt. Kom. Men jag tror de har jättegoda godis här. Godis. De har riktiga Ja, 10-poängare. Kom. Kom igen. Nej, jag tycker inte om henne. Kom igen. Ska vi gå på? Jag pratar förut, hör du? Kom, min son. För en skitrund, nu är det ett dumskaft också. Du är dumskaft! Kom gumman. Nej, jag saknar ju det. Alla på henne. Kom. Jag tror vi kan göra den där. Sätt er inte ner, res er upp och så promenera lite runt. Jag tror det är hennes grej istället. Alltså. Ja, hon verkar inte Hon bli... tycker inte om när det liksom... Nej. Jag tror det blir lite mera naturligt. Jo, det blev jag bara. Se till att vi alla är på samma fläck. Då duger vi. Oj! Försök inte framför. Nej, men vi tar och promenerar hemåt.